I samband med att vi nämner Annie Lööf måste vi gå in på Alf Svensson. Ja, Alf, kan du berätta Svensson lite för oss? Alf Svensson skrev en debattartikel, tror jag var på Newsmail till och med, denna detta fantastiska forum för alla sorters debattörer. Och han skrev att Annie Lööf är så fantastiskt ung, inte fantastiskt ung, utan ung. Och idag så handlar politik om vem som har minst rynkor. Och alla ska se bra ut i TV. Det tycker Alf Svensson, han har suttit och funderat på det här och han har insett att nej, numera handlar det bara om TV. Det handlar om vem som ser bra ut i debatterna. Det handlar om vem som har minst rynkor. Han använder faktiskt den formuleringen. Alltså, känns ju som att det är ett taskigt läge för honom själv att gå ut i den här frågan. Alltså, när politiken i århundraden har dominerats av just gamla män, så som han själv, precis, så är det ju lite så här, det är inte så jävla känsligt att gå ut och säga det här. Nej, i det här läget. Nej. Och dessutom så var man faktiskt glömmer bort är ju att Alf själv var ganska ung. Han var ju, jag tror han var 34 eller någonting. Ja, det här är mer än vad jag vet. Ja. Jag tror det i alla fall. Jag tror att han var 34 eller 38 eller något sånt där. Som var väldigt ungt för tiden i alla fall. Okay. Så han är ju inte precis den bästa personen att snacka. Då kan man ju tänka så här, ja, ja, men Alf, han vet väl säkert hur det är då att vara ung partiledare och att man borde ha mer erfarenhet och sådär. Mm. Men han, för han menar ju då att erfarenhet inte värderas i politiken. Mm. Utan det bara handlar om det ytliga numera. Känns också långsökt. Ja, det känns långsökt och det känns ganska bittert. Det känns väldigt bittert. Om man tittar på liksom både Gustav Fridolin då, som är ung, och Annie Lööf, så är ju de etablerade politiker som har varit med i många år, ja, och som är absolut otroligt, som är gamla i gamet helt enkelt. Absolut. Och det var så absurt, för jag såg när Gustav skulle väljas, så såg jag ett SVT-inslag. Jag kommer inte ihåg om det var Rapport eller, ja, jag tror det var Rapport, och då hade de hade en sån här grafik som var, det var så här dagiskrokar, och så stod det med så här barn, så här barnslig handstil, så stod det så här Gustav, Åsa och så någon mer, och så hängde det så här jackor på de här dagiskrokarna, och sen så ett steg över så var det vuxenkrokarna, och där var de äldre partiledarna. Och det var bara en sån här absurd, det var så här, hur tänkte människan som satte ihop det här nu? Har de liksom... Jag tror att det är Alf Svensson som gjorde det. Det kan ha varit Alf Svensson som gjorde det. Absolut. Men den här åldersfixeringen, den är ju ganska absurd ändå. Alltså när man än, du sa ju det att både Annie och Gustav är ganska, de har hållit på länge liksom. Mm. Och det har de ju verkligen. Absolut. Och det finns ju äldre politiker som faktiskt inte har hållit på alls lika länge, som till exempel Gustav som kom in i politiken otroligt ung. Och där har ju, han har ju, ja, det är ju över, vad kan det vara, 20 års erfarenhet snart. Något sånt. Visst. Han gick väl med när han var 10 eller någonting, och nu är han snart, han är 28 tror jag. Ja. Snart 20 års erfarenhet inom politiken. Ja. Ja. Precis. Matten gick lite långsamt. Ja, men så att den här åldersfixeringen är ju ganska, den är ganska oskärmig tycker jag. Alf Svensson är ganska oskärmig. Samtidigt måste jag, vi var precis inne på det, jag nämnde det. Jag sa att det finns en del storstadsväljare kanske, eller vissa typer av väljare som attraheras av den här unga skärmen. Mm. Men ja, är det Alf ute efter här? Är det han vill, han ge en känga till de här människorna som attraheras av unga? Ja, jag vet inte. Nej, jag tror inte att det är dem han vill ge en känga till. Är det mer till den etablerade politikerna? Ja, det är nog det. Jag tror att han känner så här att nu har, alltså det är politikernas fel att de spelar på den attraktionen. Ja, just det, just det. Att det är, att man för fram de här unga kvinnorna till exempel, att man för fram dem och ger dem mer plats. Ja. Och han känner så här, nej men hur är du lilla gumman, du har faktiskt inte så många år på nacken. Jag tror att det är ungefär så han tänker faktiskt, om jag ska vara ärlig. Och det var det intrycket jag fick när jag läste den där debattartikeln i alla fall. Och det har ju blivit mycket reaktioner på det här. Absolut. SvD-ledaren Nästa dag handlade om det, tror jag. Aron Modig som är ordförande för KDU, Kristdemokratiska ungdomsförbundet, han gick ut och kritiserade sin, ja, sin partikollega där. Mm.
Men det känns ju väldigt... Vad skulle hänt så här då? Motsatsen då? Tänk om ett gäng unga politiker då skulle gått ut med en debattartikel och skrivit att det finns en åldersfixering fast för de gamla. Mm. Att de alltid har rätt. Det är ju någonstans korrekt på ett annat sätt. Mm. Absolut. Eftersom jag har en majoritet äldre, framförallt då äldre män som sitter på viktiga positioner i samhället. Ja, så är det. Men å andra sidan... Men skulle det bli ett ramaskri här? Skulle det bli ålders... Skulle de... Jag tror det. Det kan mycket väl vara. Ja, det tror jag. Fast det skulle nog inte uppfattas som lika sympatiskt, reaktionerna, tror jag. Jag tror att om äldre personer gick ut och kritiserade unga för att de i sin tur kritiserade äldre, jag tror att det skulle inte generera samma sympati som unga får när de kritiseras av äldre. Ja, okej. Ja, det kanske men å andra sidan, en sak som är viktig att tänka på, det är att jag läste några siffror på det här idag, eller igår, och jag kommer inte ihåg exakt vad det var, men jag tror att 25% i riksdagen, eller bara 25 ledamöter eller något sånt där, är antingen yngre än 25 eller äldre än 65, tror jag det. Så att riksdagen är väldigt medelålders. Så att det är både väldigt få äldre och väldigt få yngre. Okay. Och det är ju i och för sig, det är ju ett kontrast till exempel Europaparlamentet, som är väldigt dominerat av i alla fall 50 plus, kan man ju säga. Och män. Alf själv drar ju upp den där. Hur gammal är Alf? Har vi en siffra på det? Nej, det kanske vi inte behöver nämna. Nej, inga siffror på den kanske. Vi kan väl sammanfatta det här med att Alf och Annie, ja, kan väl bilda... Nej, men vi kan väl sammanfatta det så att Alf behöver bli mindre bitter. Ursäkta, ja. Alf, om du lyssnar nu. Du behöver bli mindre bitter, så är det bara. Och Annie... Om Alf lyssnar, då kan han få gärna vara med i kommande avsnittet. Ja, Alf, om du lyssnar, du får jättegärna komma hit och vara med om du vill försvara dig, om du tycker att vi som leder det här programmet ganska dåligt. Unga, men det hoppas jag att du... Det hoppas vi att du har överseende med, Alf. Vi kan börja med att fråga, vet ni hur gammal Alf Svensson är? Vi pratar om honom. Jag gissar på 75. Du gissar på det, ja. Har Jakob en exakt siffra? Nej. Okay. Alltså jag tror nästan, min spontana siffra som kom upp i huvudet var så här 78. Jag vet inte, det känns absurt i sig självt. Jag vet inte om det ens kan vara. Vi kanske ska lämna Alf så sluta retas med honom. Precis. Vi har också bjudit in Alf så att han kan komma hit om han lyssnar och försvara sig. Och sin ålder. Ja, precis. Och presentera sin sanna ålder. Känns lite mytiskt nästan. Mm. Ja, men... Han är 73. Han är 73? Ja, okej. Jag har konstant... Jag räknat ut det. Konstant uppkopplad på internet. 73. Precis, ja, okej. Okay. En liten revansch för Alf där. Ja, faktiskt. Lite upprättelse fick han där.